Hej! Idag ska vi göra en dessert. Kan ni tänka att helt programmet bara dessert? Underbart. Det är bra, va? Mm. Det här är verkligen en grej som man inte kan kalla bökig. Det går snabbt att göra. Vad som är lite roligt är att kolen kom faktiskt först på 70-talet. Och det kan man tycka att det är ganska så sent, eller ja, hur? Verkligen, ja. Och kolan betyder egentligen pigga upp mig eller dra upp mig. Någonting sånt där. Det kanske ni redan visste om. Men sen ett smidigt sätt att krossa på. Det är att lägga dem så här i en handduk. Så tar man någonting sånt här och så slipper man det här hackandet där de sticker överallt. Men det här är väldigt smidigt att göra om man ska ha stora fester och göra i formar. Det är ju jättesmidigt. Kanon. Det ser väldigt god ut. Ja. Jag ska smaka på den. Mm. Akta dig. Jättestarkt. Det är sånt här man brukar kalla riktigt hästakaffe. Då är det så starkt att öronen fladdrar och man drar i sig den helt. Lite jobbigt. Det är verkligen min favorit. Jag får nog ha i lite mer. Det ska finnas det ska finnas cola till alla. Men det ser gott ut, du. Mm, visst gör det. Så cola. Ja, det här får bli min favoritdessert. Den är färdig. Rullar det runt. Den skarven neråt. Jag skulle ha haft lite tjockare papper. Det kan ni ha om ni ska göra detta. Thomas, du får faktiskt komma in här inne. Vi får göra ett undantag. Men det är bara denna gång du får komma in och smaka. Ingen annan gång. Okej, okay, okej. Okay. Kom in. I allt för en gång så bara sätter du dig. Underbart. Du hade inte riktigt det där. Övning i färdighet. Men du, vad fräckt det var.